Ja, här sitter vi och snackar om Davos och ett hotande handelskrig som bland annat kan påverka Electrolux-aktien. Ja, och det gör vi tillsammans med Lars Frick och Agneta Jönsson. Välkomna tillbaka. Kul att ha er här. Ska vi titta lite grann på vad Trump sa igår? Då? Vi har några fina tidningsartiklar om vi kan få upp dem. Där, titta. Trump starts his trade war. Och det var vad? Tvättmaskiner framför allt. Solpaneler och tvättmaskiner. Ja. Och Electrolux drabbas ju inte av det här. För deras... Säger de själva. Säger de själva. Så där gick ju aktien upp lite. Mm. Men däremot, hur är det med de här kinesiska tvättmaskinstillverkarna? De var inte glada. Kan jag tänka. Är det början på någonting där, tror du? Ja, det brukar väl börja så. Att det, man börjar i någon produktkategori eller ja, hur man ska uttrycka det. Och sen utvidgas det om det inte... kommer till någon bra lösning då. Men att Electrolux stiger lite grann. Det verkar inte vara någon oro. Electrolux oro. Den har dessutom gått på ett år extremt mycket bättre än Whirlpool. De är inte helt ute och cyklar. Men det är som jag säger, kommer det mer grejer? Och det var jag pratade ju Trump om från början och sen har det inte hänt något. Men är det här nu första stegen så kan det ju framförallt drabba Kina som redan nu har lite problem med skuldsättning och såna här grejer. Det vore ju inte kul att hamna i en massa handelskrig också. Nej, vi får se vad det händer. Spännande. Whirlpool kommer med rapport idag och det gör också ett annat amerikanskt bolag av intresse, Varian, som är direkt konkurrent med Elekta. Det är kul med Whirlpool och Elekta, för de är ju verkligen, eller Whirlpool och Varian, det är verkligen... Du menar Elekta och Varian? Nej, men jag tänker på Whirlpool och Varian har ju verkligen tydliga svenska konkurrenter. Just det, precis. Elekta, du och jag har bubblat Elekta i många år tillsammans. Det har vi. Ja, vad säger du? Varför har Varian gått så otroligt mycket bättre än Elekta-aktien? För att de går bättre... operationellt, om man ska uttrycka det. Om man tittar på Varians siffror, så omsättningen steg förvisso inte jättemycket under fjolåret. Då, men orderboken växer med fina 7%. Och vad jag tycker det är särskilt intressant då är att Varian har ju framförallt varit stark i Amerika. Nordamerika utgör väl ungefär 48% av omsättningen. Så det är ju deras hemmamarknad. Men nu växer orderboken väldigt, väldigt kraftigt även i EMEA. Så det är möjligen så att de tar lite marknadsandelar från Elekta nu. Som ser lite svaga ut. Elekta är ju annars lite grann så man sitter och hoppas på liksom, nu vänder och så kommer in massa institutionella investerare och så kommer en plump någonstans i en rapport. Precis. Och så blir det jättebra. Det är väldigt svårt att få någon liksom grepp, tydlig trend tycker jag. Verkligen. Så det är ju, där är ju, har ju Varian varit mer konsekventa. Så det är ju inte samma typ av överraskningar. Och gynnas av sin stora marknadsandel. Förvisso, precis. Det är ju givetvis så. De är ju störst. Så att det är ju kanske en annan stabilitet. Men det är ändå intressant att se vad de har för marknadsutsikter och så vidare. Det går ju... Det är inte nödvändigtvis så att om det går bra för Varian så går det dåligt för Elekta, utan Varian menar ju på att marknaden ser bra ut och som sagt med en stark orderingång så möjligen kan det ju vara både lite mer för Elekta. Whirlpool och Varian kommer efter USA. Precis, jag tror mellan 2 och 3 amerikansk tid. Ja, vi får återkomma om det där, ser hur det går för Varian. Vad hade vi med på tapeten? Ja, jag tänkte att vi skulle snacka lite bank. Ja, det känns ju naturligt. Vad trevligt. Vi har ju Nordea, kommer med gamla rapporter. Kommer imorgon, bitti, precis. Så det är först ut av storbankerna. Och där räknar man ju att sämre resultat jämfört med Q4 förra året. Ja. Så prognosen ligger på 900 miljoner. Det är också intressant vad de hamnar med utdelningen. Där räknar man med 0,67 euro. Ja. Och omräknat till svenska kronor så blir det en direktavkastning på 6,5%, vilket är väldigt bra. Det finns ju en del... Det känns som Nordea är lite nedtryckta. Jag vet inte om det är de här politiska grejerna. Man flyttar huvudkontor. Det finns ju en del i verksamheten också som har varit lite motigt. Men jag tror att nedsidan är relativt begränsad där. Så att... Vi tittar på hur det har gått för de enskilda bankerna. Jag kan börja fråga, är det dags för bankerna? De har inte riktigt tänkt med som index. Precis, förra året var de ju sämre än index. Jag tror att vi kan få se lite revansch, åtminstone här nu, om vi säger första halvan av året. Vi kan se utsikter lite högre räntor på kortsidan. Jag tror också att vi får se lite mer företagsaffärer, både vad det gäller utlåning till företag och det gynnar SCB och även bolagsaffärer, uppköp och den här typen av grejer. Samtidigt som det är bra aktivitet på börsen och på kapitalmarknaden överlag, vilket är bra för SCB. Så jag tror att det kan finnas lite att hämta. Hur resonerar du och ni då, Lars, kring bankerna? Ja, vi är lite skeptiska till börsen för hela året. Men det är inte så konstigt att bankerna inte presterar som index förra året. Det går ju väldigt bra, framförallt cykliskt som drar och så vidare. Då hamnar kanske bankerna lite i kölvatten som en defensiv placering. Vi gillar Swedbank helt enkelt. Av... Det är ingen annan som gör verkligen, om man tittar på kursgrafen. Exakt. Så det är lite konträra en position. Men mycket har ju handlat om boprisraset. Det är ju folk oroliga för vad händer med hypotekslån, fastigheter och så vidare. Och där har ju Swedbank störst, så att säga, exponering när man ser till intäktsfördelningen.
Och vi tror inte att de här riskerna i bostadsmarknaden är så stora som marknaden uppenbarligen prisar in. Jag vet inte. Jag får känslan av att det värsta är över. Det är bara min egen. Jag har ingen statistik överhuvudtaget på det, säger jag. Men jag var ute på lägenhetsvisning i helgen. Knökfullt, i alla fall där jag tittade. Många som skrev upp sig på listan. Och där såg man inte. Sen vet inte jag, jag var inte med någon budgivning, så jag vet inte var det slutade någonstans. Men det kändes som att intresset fanns definitivt där. Det var ju stendött i höstas. Ja. Och SCBs boprisindikator hade det största raset på 10 år och så vidare. Så det, det känns som att man... Kanske den stora urvaskningen har kommit. Precis, jag tror det är också det som man får tänka på lite med de här som är stora på bolånesidan som Swedbank och Handelsbank. Det är att du får inte den här tillväxten på bolånestocken som du har haft innan. Du har haft en tillväxt på 7% eller mer de senaste åren. Där tror jag att det planar ut. Men du kommer, jag tror precis som du med kreditförlusterna tror jag inte man behöver vara så orolig. Det ska ju väldigt mycket till innan du kommer kreditförluster på privatbostäder, så att säga. Men då Nej, jag tänkte att du skulle gå vidare till nischbankerna, men ni kanske vill lägga men det låter i alla fall som att ni tror att banker generellt kan få lite fart nu. Absolut. Jag tror det. Och som sagt var kanske en bra grej här nu. Sen vet man ju inte vad som händer om det blir för stökigt på räntemarknaden. Det är ju inte bra, så att säga. Men första halvåret skulle jag definitivt våga vara i dem där. Men nu lyssnar vi på Gabriel. Nej, jag kommer nischbankerna hänga med upp i samma rörelse? Det är samma dynamik som drar dem, eller har vi andra förutsättningar vi kan... återkomma till hösten. Det är inga jättehöga värderingar om man ser tittar på vinsttillväxten, det är ju kurvan där. Många av dem har väl haft fin vinsttillväxt, men det har liksom inte återspeglats på börskurserna under ganska lång tid. De gick ju väldigt bra. De flesta är ju rätt nya på börsen här. Gick ju väldigt bra vid introduktionen, och det här är ju banker som har väldigt hög tillväxt. Storbankerna ligger ju harvar på ensiffriga tal, medan de här bankerna växer väsentligt snabbare. Och sen så var det så intressant. Sen kom ju, om jag inte missminner mig, i början på sommaren i fjol en ganska stor sättning för nischbankerna. Man pratade, det var mycket diskussioner i media och politiskt kanske med den här typen av konsumentkrediter med höga räntor då. Och då drog investerarna öronen åt sig. Men det här är ju banker som faktiskt växer väldigt bra. Och de kan ju ta betalt för risken. Det är ju en helt annan räntenivå på deras lån än det från storbankerna. Så att även om det är högre risk så tar de ju också, tjänar de ju pengar på. Precis. Jag tror du har också ett tillväxtcase som ligger lite i det här. Nu har du haft under många år du har kunnat höja dina bolån, få plocka ut pengar och köpa bil, renovera sommarstugan och åka på semester. Det kan du inte längre. Och när banken säger att nej, nu har du tillräckligt med lån, då blir det ju inte att du skippar och byter bil, utan då löser du det på ett annat sätt. Och så att du flyttar ut det här. Och det gör jag tror att det är andra människor än de som idag har lån utan de här bolagen kommer att ta det i nästa sväng. Sen har du individuellt satta räntor. Om vi tittar som på Nordax, så deras kunder på lånesidan, de har inlåning och utlåning. Och lånekunderna, de ligger med lån på mellan 10 000 och 500 000. Du har en ränta som ligger ungefär mellan 4,9 och 17,9%. Och de har såna här annuitetslån där du betalar lika mycket varje månad. Så att de har en individuellt satt ränta, det är en bra lönsamhet. Och jag tror att du får se en tillväxt där ett tag framöver. Finns det i alla fall. Nu är jag kanske helt ute och cyklar. Moraliskt det där. Ja, men jag får ju själv de här breven hem ibland från de här där det som står stort fem. Låna 500 000 nu. Och så räntan är... Man kan ju få bättre ränta på andra ställen om man säger så. Finns det någon... Kan det vara något som också påverkar om börsen? Det finns några som nej, vi nog inte tar det där. En ny bild för domar. Det finns ju en diskussion på de här som är allra värst, typ sms-lån och sånt. Det kommer ju sätta sig tak nu på räntan. Det kommer vara lite mer förklaring att du ska faktiskt förstå hur dyrt det blir och så här. Var det utspelet som kom igår ifrån regeringen? Ja, precis. Men jag tror inte de här sen kommer det väl att bli mer tydlighet så att du verkligen förstår att du betalar 16% i ränta, men någon reglering att förbjuda det har jag inte sett än i alla fall. Utan några siffror på det, men jag misstänker väl också att människor som kanske inte har resurser att ta lån ändå är verkligen en minoritet i lånestocken. Utan det är ju vanliga människor som tar lån från Nordax och TF Bank och Collector och så vidare. Kanske bara att du inte har så mycket sparkapital eller av någon anledning och så behöver man pengar för att göra något. Och då TF, de var ju liksom, var ju de som hittade på det här med räntefria avbetalningar på liksom elektronik och de här grejerna. Och jag menar, det är många som skulle kunna finansiera på annat sätt men tycker det är smidigt att göra på det sättet. Kommer det bli någon konsolidering? Det är väl inte omöjligt. Det är
Just nu så är väl marknaden tillräckligt stor och växande för att bära alla aktörer. Men det är ju ett klassiskt fenomen så där att plötsligt om tillväxten stagnerar då börjar man försöka ta marknadsdelar av andra. Och då kan det ju möjligen bli... De har ju lite olika profiler också, olika storlek på snittlån och så där. Så det är inte helt självklart kanske att se någon sammanslagning, men vem vet. Men det ligger någon bit framåt i tiden. EQT köpte ut Bluestep och Nordic Capital har gått in i, nu ska vi säga, Nordax och Resurser. Mm. Smart money köper nischbanker. Ja. Nej, men om det finns, alltså, man har köpt ut Nordnet, det här är inte samma sak, men om det finns en liksom konsolideringstänkande att man slår ihop olika... Och tillräckligt billigt så blir det ju det också. Jag menar, får du en sättning i Nordnet, så vill säga Nordic Capital om 10% kan gå upp till 15, blir den tillräckligt billig så nog 17 kan de skrapa ihop pengar och plocka bort dem. Så det är nog inte omöjligt att du får se i så fall. Vilka gillar ni bäst? Man får välja varsin av de här. Ja, jag tycker att poängen med nischbankerna är just tillväxten till skillnad då från storbankerna. Så att då ska man väl gå på någon som växer väldigt bra. Nordax är ju lite stabilare kanske. Har vi haft som favorit tidigare bland nischbankerna i Börsveckan, men nu tror jag vi lutar mer åt Collector kanske. Okay. Ja, och jag är lite feges då. Jag gillar Nordax och sen gillar jag Resurs som också är en sån här som passar i en sån här portfölj med hög direktavkastning, 5% i direktavkastning, stabil utveckling, lite uppsida i kursen. Vi har mycket att gå igenom. Vi är inte riktigt i målen. Ska vi prata lite kort om investmentbolagen? Vi hade Investor som kom in igår. Jag har glömt helt hur reagerade den överhuvudtaget. Kurserna. Hände det? Lite, jag tror det var någon procent. De höjde utdelningen med en krona från 11 till 12 kronor. De hade pratat lite om marknad och sådana här. Det har ju gått ganska bra för investmentbolagen på börsen förra året. De flesta tror jag nästan gick bättre än index. Ja, och det har ju... Min spaning är ju att ofta så gör de ju det i en bra marknad. För du har ju, när det utvecklas positivt för portföljbolaget så får du också en krympande rabatt. Vilket gör att du får lite hävstång. Är det sämre tider däremot så åker rabatten upp också. Och det gör ju vissa i de här lägena, typ som Industrivärden. Tittar man nu så ligger rabatten ungefär, den ligger under 10%. Det lägsta jag har sett har varit 8%. Det gör att du har liksom inget gratis där nu, utan nu måste du ha. Och Investor är också nere mot rätt låga historiska nivåer. De har legat mellan 20 och 40 sedan de startade 1916. Liksom. Så att där har du inte så mycket att hämta på det området nu, utan nu måste det vara bolagen som presterar helt enkelt. Men det är fortfarande ett tema för 2018 att äga investmentbolag. Eller är det mer selektivt? Precis, får du en hygglig marknad så får du det. Däremot så tror jag kanske Investor är lite mer spännande nu. För du har den onoterade delen där Patrice är. Jag tror du har haft Industrivärden har varit väldigt mycket Volvo och väldigt mycket det här förra året, så att där kan man nog ta det lite lugnare. Är inte Investor lite för spännande? Det är mycket cykliska bolag. Det går liksom för högtryck just nu. Och sen finns det ju annat där också. Sen, men man kan ju hoppas att det blir lite affär. Vi har pratat om det förut. Ericsson till exempel. 12 miljarder där. De har AstraZeneca som jag länge har tyckt att vad ska de med dem till? Liksom. Så det, och det är inte så stort längre för dem, va? Inte så stort. Det kommer väl på plats 6 eller 7 eller något sånt. Men så där är ju, de borde kunna göra en del spännande grejer med sin portfölj. Sen har de ju gjort en del bra förvärv, typ Wärtsilä de gick in i. De har Permobil som också är intressant. Ja, det, så det kan väl hända lite där. Ja, nu Gabriel, nu är din stora stund här. Din favoritbild. 6 laxaktier i en laxaktieask. Vi tänkte att Lars skulle få säga det 25 gånger snabbt. 6 laxaktier i en laxaktieask. Ja, vi ställer där. Okej, det här är lite kantboll kanske. Men häromveckan så valde vi att titta lite utanför Sveriges gränser i Börsveckan. Och då gjorde vi en liten djupdykning i laxodlingsbolagen. Som har gått, om man backar några år, väldigt bra. Med stöd av stigande laxpriser. Jag tror det gått från 2012 till i fjol då, från ungefär 6-12 dollar kilo. I varje fall. Priserna har stigit väldigt bra. Glöm siffrorna. Blandar ihop det. Men på sista tiden så har laxpriset vikt och därmed också kursen i de här bolagen. Men vi ser ändå rätt mycket möjligheter. Det här är ju dels en större kanske hälsotrend att folk växlar över från rött kött till kyckling. Och det gynnar ju även laxbolagen. Med den typen av lite mer miljö- och hälsomedveten konsumtion. Det är väldigt nyttigt kött. Nya falukorven, var det någon som sa. Could be. Var det? Ja, ni ser.
Så det här är bolag väl värda att titta på. Dels har de låga värderingar och de har bra direktavkastning överlag. Och det är ju alltid intressant. Så våra favoriter är Marine Harvest då, som är den stora pjäsen och som kanske är lite stadga. Och sen så tycker vi att det lite mindre bolaget Backafrost är väldigt spännande. De har extremt bra lönsamhet och det är lite mindre spelare, så där kanske finns större tillväxtpotential också. Är det tredje gången du visar den här bilden? Sen du började varje gång vi gör den, vi uppdaterar den, så måste vi justera ner alla PE-tal. Så är det i hela branschen. Just det. Ja. Varför är det så? Trist. Trist, men billigare. Ja, kan man säga så. Billigare, ja. Och att laxpriset nu viker, så här, jag är ingen expert på laxpriser, det är möjligt att det fortsätter ner, men vi ser väl ändå det som ett kanske bra tillfälle att kliva på de här aktierna. Så att, där finns mycket att hämta. Mm. Vi hade ju en liten punkt till faktiskt. Ska vi hinna med den? Mm. Jag tänker på Camurus som... svänger snabbare än laxpriserna. Ja, absolut. De fick ju jättemycket stryk häromdagen. Det var någon FDI-grej som drog ut på tiden. Precis. Jag tror att marknaden hade väl... alltså, det är väldigt, väldigt solida och robusta data som Camurus har presenterat. Så det kändes ju lite som en done deal att det här skulle vara okej. Okay. Men har det fallit för mycket? Ja. Och det tycker du också, Agneta? Ja, jag vill ju höra Lars, för han kan ju de här bolagen. Jag tror faktiskt att det är lite lättare i marknaden. För det som hände var bara att FDA vill ha kompletterande information. Och det är inte Camurus då som har skickat in filat till FDA, utan det är samarbetspartnern Braeburn. Mm. Och den filen finns ju att läsa. Och det står egentligen bara att vi vill ha lite mer information. Det är inga konstigheter, det finns inga frågetecken kring studieresultat eller någonting, utan det här är bara... upplever jag det som liksom byråkrati. Okay. Det är, filen kanske inte var helt korrekt och så behöver du mer siffror, så blir det en försening och aktien är ner. Men det är stora reaktioner nu. Det kan man säga på 20%. Visst. Är tiden tecken liksom. Ja, men tecken det, tiden, det är det väl att att det blir så stora. Många upplever att värderingarna är höga överlag på börsen. Finns liksom inte så mycket utrymme för bakslag och så där. Titta på Scandic Hotels. Minst varnar för ett kvartal, Stockholmsmarknaden är svag. Pang 20% och så fortsätter det ner även efter. Jag är helt matt. Vad säger du? Mycket information att ta in. Vi ska fortsätta ner också genom att avsluta det här programmet. Tack så mycket för att ni tittat. Häng med oss imorgon. Då kommer Martin Nilsson och Anders Rulle Rudolfsson. Häng med oss då.